Känner ni igen den här? Japp, det är den lilla stugan. Det var nu ganska exakt 2,5 år sedan jag blev klar med renoveringen av den här. Den här lampan som satt ovanför dörren har jag tagit bort. Den höll i 2 år. Och jag har ersatt den istället med en liten sån här solcellslampa som står på marken, och det funkar jättebra. Jag ska också säga att jag är speciellt nöjd med det här vatteninsamlingssystemet. Speciellt då vi hade en så torr försommar. Så det har varit verkligen guld det här. Det enda negativa, det är att en ekorre drunknade här i vattnet. Så jag måste sätta ett nät över den här tunnan. Det var inte alls kul att se. Jag kan ju inte påstå att stugan har använts överdrivet mycket. Jag har själv sovit en hel del nätter i den. Det är superskönt att vakna här en sommarmorgon. Därutöver så har vänner och bekanta sovit här lite grann. Och min dotter har använt den vid ett par tillfällen för festlig verksamhet. Det har nu blivit dags för lite uppgraderingar. Och det första jag ska göra, det är att vintersäkra byggnaden. Den har stresstestats ordentligt under en vinter, förra vintern. Och det gjorde jag genom att dra in en elkabel genom fönstret. Sen tejpade jag från insidan för att få det tätt. Därefter kopplade jag till en 2000 watts oljefylld radiator. Och den enorma värme som den här radiatorn alstrade gjorde att det började kondensera in i badrummet. Den delen här, träpanelen, den blev så snabbt uppvärmd och så pass varm så att kondensen formligen rann här på panelen, ner på golvet. Så den där ska jag isolera med hjälp av 5 cm tjock cellplast som jag limmar fast på baksidan av panelen. Vidare så naturligtvis, det var ju väntat, så började fönstren att kondensera väldigt mycket av den här värmen. Så jag behöver också då montera innerbågar för att få bort den här kondensationen. Och det gäller på bägge fönstren. En annan sak jag tänkte jag ska förbättra, det är då pumpen vid vasken. Jag är inte jättenöjd med den här lösningen. Det är för bökigt på något sätt. Man kan inte använda bägge händerna och tvätta sig till exempel. För man måste då pumpa med den andra handen. Så att jag hade tänkt att jag ska sätta en 12 volts vattenkran. Och det har jag utrymme för i elcentralen. Där har jag också utrymme att montera en liten 12 volts frånluftsfläkt. Vi har ju kåpan där, frånluftskåpan, och självdraget fungerar faktiskt, ska jag säga. Men sover 2 personer här inne så blir det väldigt mycket imma på fönstrens insida. Och det är inte kondens utan det är då utandningsluft som avsätts på glasen. Och det vill jag försöka avhjälpa så gott det går. Och jag tror att en fläkt som suger genom den där kommer att avhjälpa en del av det problemet. Och var strömbrytaren till den där fläkten ska sitta, det har jag ännu inte bestämt, men det bör bli någonstans här. En annan iakttagelse jag gjort, det är att det skulle vara väldigt trevligt att ha en sänglampa någonstans här. Och jag tänker att jag börjar med en här nere. Eventuellt sätter jag även en där uppe någonstans. Sen har vi ju då det där problemet som vi har pratat om tidigare med uppvärmning. Jag hade ju en liten gasdriven värmare som jag använde för svala sommarnätter och tidig höst. Och den fungerade bra, men den har blivit återkallad av försäljaren för att den var inte tillräckligt driftsäker. Så nu har jag en massa gasflaskor här som jag inte riktigt vet vad jag ska göra av med. Men
Jag har faktiskt löst det där värmeproblemet. Och det har jag gjort med hjälp av solcellspanelen som jag monterade. Det här batteriet är alltid fullt, har jag noterat. Så även om inte solen steker på panelen där ute så räcker det att det bara är ljust ute för att elektricitet ska alstras. Till batteriet har jag ju då en inverter som är på 1000 watt. Så med hjälp av en elradiator som faktiskt klarar 750 watt så får jag behaglig värme i stugan. Och det är ingen sån värme som blir lika häftig som den där 2000 watts radiatorn jag har satt in, utan det blir mer en långsam, helt enkelt en bättre värme. Den här kan man då justera upp med mellan 750 till 1250 till 2000 watt. Så det är viktigt att jag ser till att endast 750 watts knappen används. Så jag får på något sätt spärra den knappen. Och någonting som är positivt, det är då också att jag kan förvara det här elelementet i garderoben. Det som kan upplevas som lite sådär småjobbigt bara med den här radiatorn, det är då att när man använder den så går inverterns fläkt igång. Den låter lite då. Stänger man till lite grann sådär så hörs det inte fullt lika mycket. Och det finns ju en ventil också då i garderoben som går ut på husets baksida. Så jag är inte orolig för någon form av överhettning. Vad gäller själva belysningen så alltså den tar i princip ingen ström. Det händer i princip ingenting med mätaren. Batteriet går ner lite grann men funkar mycket bra. De är mycket strömsnåla de här lamporna. Så vi börjar helt enkelt med panelen i toaletten och isolerar den. De här ska ju också bort eftersom de inte fyller någon funktion längre.